Hörrni, välkomna hit idag till den här pressträffen som är en gemensam pressträff mellan Länsstyrelsen i Örebro län, Region Örebro län och två representanter för länets kommuner, den största Örebro kommun och Hällefors kommun. Och det här är mina samarbetspartner Andreas Svahn, Kenneth Handberg och Tommy Henningsson som är några av dem som vi samarbetar med i länet för att klara den här utmaningen som krisen innebär. Statsministern hade ett möte med alla landshövdingarna förra veckan och då sa han så här: vi har ett allvarligt läge och det kommer att förvärras. Och han betonade också att länsstyrelserna behöver se till att samverkan fungerar i länen. Allt talar för att smittspridningen i vårt län kommer att fortsätta några veckor till. Men här står vi tillsammans för att illustrera att staten regionalt, Region Örebro län och länets kommuner samarbetar. Vi tar ett gemensamt ansvar i den här krisen och vi arbetar tillsammans för att få lösningar på plats. Vad är länsstyrelsens roll i det här? Länsstyrelsen har ett samordningsansvar i länet och det gör vi på lite olika sätt. Dels så levererar vi 3 gånger i veckan lägesbilder till regeringen ifrån hur situationen ser ut i länet. Hur många kommuner som har smitta, exempelvis på äldreboenden, i hemtjänsten. Vi rapporterar också kring behovet av skyddsutrustning och där har vi också ett uppdrag att försöka hjälpa kommunerna att hitta skyddsutrustning. Vi kan beställa det hos Socialstyrelsen, men vi gör också en inventering hos länets företag. Så ungefär 370 företag är kontaktade i dagsläget med en förfrågan om de har skyddsmaterial som de kan avvara och ställa till förfrågande för de kommuner som behöver det. Hur reagerade företagen? Ja, men det är positivt. Många har ingen utrustning, men en del bryr sig om att svara i alla fall och säger att ja, hade vi haft något så hade vi gärna bidragit. Men vi har 15 företag som har meddelat att de har leverans av skyddsutrustning där de verkligen kan bidra till att kommunerna får det de behöver. De här lägesrapporterna, hinner de skilja sig mycket när det är var tredje dag? En del ligger ju kvar, men det här med smittosituationen förändras faktiskt på daglig basis. Får man 2 nya fall i en kommun så blir det väldigt mycket mer skyddsutrustning man behöver. Så att de förändras verkligen. Sen rapporterar vi också kring näringslivet i länet, deras situation. Vi rapporterar kring vad civilsamhället gör. Det är alltså ganska breda rapporter och bilder som vi lämnar vidare. Och regeringen har verkligen markerat att de är väldigt glada och tacksamma för alla lägesbilder från alla län. För det bildar ett underlag för deras beslut sen. I en svår situation så visar sig vårt län från sin bästa sida. Vi har en lång tradition av att samverka mellan kommunerna, och regionen och med länsstyrelsen och andra aktörer. Och det har vi enormt stor nytta av idag. För regionens del så har vi ju samverkan på flera nivåer. Vi har samverkan kring skyddsutrustning med våra grannregioner. Vi har samverkan nationellt där till exempel de större regionerna görs enormt stora inköp som de också fördelar till oss andra. Men vi har också samverkan inom länet med länsstyrelsen och med kommunerna. Så att jag är väldigt nöjd med den samverkan som finns. Men precis som landshövdingen säger så kan läget förändras snabbt. Vi måste hela tiden vara flexibla och hitta nya lösningar när situationen förändras. Du har fått lämna en liten lägesrapport idag. Vad är det viktigaste i den, tycker du? Ja, men det viktigaste är att vi är i ett allvarligt läge i vårt län och det allvarliga läget kommer fortsätta i många veckor till. Och därför är det en styrka att vi har så god samverkan, har en lång tradition av, men den fungerar väldigt bra samverkan i vårt län mellan regionerna, eller regionen med kommunerna men också länsstyrelsen och deras roll i det här. Mm. Ni pratar väldigt mycket om samverkan idag. Är den verkligen så viktig? Ja, men det är precis som landshövdingen sa här på pressträffen att ensam är inte stark.
Kenneth Handberg från Örebro kommun sa också att i ett läge i den här krisen så kan Örebro kommun bistå andra. Men det kan lika väl vara i nästa läge så att den stora starka Örebro kommun behöver hjälp av de omkringliggande kommunerna. Och eftersom ingen av oss riktigt vet hur utvecklingen kommer att bli så är det så otroligt viktigt att vi har upparbetade kanaler, vi har upparbetade rutiner och vi känner varandra för att ingen vet vem som behöver hjälp nästa gång. Det var väldigt mycket prat om skyddskläderna också. Hur ser läget ut? För regionens del så är det så att vi har ingen akut brist. Men då ska man komma ihåg med att akut brist för oss, det är när vi saknar. Vi har en framförhållning på mellan 1 och 3 dagar på den viktigaste skyddsutrustningen, viktigaste skyddsmaterialet. Så vi jagar hela tiden. Det gör vi tillsammans med andra regioner. Vi gör det tillsammans med Socialstyrelsen, men vi gör det också på egen hand. Ibland tillsammans med näringslivet i länet som också hjälper oss via deras inköpskanaler. Har de varit villiga att hjälpa till näringslivet? Mycket villiga. De har tagit självständiga kontakter och erbjudit oss både att hjälpa till att tillverka en del skyddsutrustning. Men en del har skänkt skyddsutrustning till oss. Men också att vi ska kunna använda deras etablerade inköpskanaler. Inte minst de har i Asien. Från Örebro kommuns sida så är det viktigt att vara väl förankrad i att vi utgör lite mer än halva länets befolkning. Och när man utgör lite mer än halva länets befolkning så säger det sig självt att man har en muskulatur som innebär att man kan agera på ett annorlunda sätt än mindre kommuner. Då är det viktigt att använda den muskulaturen på det sätt som både Andreas Svahn och landshövdingen är inne på. På ett ödmjukt sätt, där behoven är som störst, ska det naturligtvis också i ett nationellt perspektiv resurserna finnas också. Det betyder inte att Örebro kommun har en massa människor och en massa material över. Det finns ingenting som säger att Örebro kommun har ett så starkt läge som gör att vi kan dela med oss resurser utan att det påverkar det interna läget i vår egen kommun. Men om kommuner i länet har haft ett akut läge med materialbrist och frågat oss och vi har bedömt att det inte påverkar vår egen möjlighet att göra ett gott jobb, då har vi delat med oss. Och det är väl själva sinnesbilden av hur ett samarbete ska gå till i en sån här situation. Att dela med sig när det är möjligt, men att man också har respekt för att vi alla i de olika kommunerna i regionen och från statens sida också har egna kärnverksamheter som man måste få att fungera i grunden. Hur tycker du att det står till i Örebro kommun? Det är ju en pandemi som pågår. Det är en lömsk, liten, osynlig fiende som slår hårt mot hela världen. Och Örebro är också drabbat. Men än så länge, hittills, så har vi ett läge där vi har klarat det kapacitetsmässigt. Både med skyddsutrustning och med medarbetare. Men det är tufft. Det är tufft för många medarbetare. Det är tufft att inte vara trygg med att de internationella systemen för materialförsörjning klarar av ett sånt här jättekonstigt nytt läge i världen. Mm. Det som var lite fokus här idag, det var samarbete. Ligger Örebro väldigt bra till då? Ja, poängen med den här pressträffen är att tala om att om staten och regionen och kommunerna kör sin egna race utan att reflektera över hur vi kan stötta varandra, då blir resultatet sämre. När vi hjälps åt med materiell, kompetens, rena insatser runt kommunikation och juridik och så vidare, så blir vi ju starkare. Att man inte behöver dubbelarbete och att man kan lägga resurserna där de bäst behövs. Och det är hela poängen med det här budskapet. Ja, nej, för du hade att Örebro kommun gärna hjälper de kommunerna runt omkring. Ja, så det är inte som så att vi ber om att få hjälpa, men däremot när vi får förfrågningar till oss och vi kan hjälpa till utan att örebroarna drabbas för att vi inte kan sköta våra uppgifter, då är det alldeles självklart att Örebro kommun, som är mer än halva länet i befolkning, också vill hjälpa till. När vi kan, så vill vi. Det har bekräftat och alla har sagt lite, nödvändigheten av samarbete i kris och i det här sammanhanget. Kommunens behöver fokusera på kommunens roll. Det är då det gäller ansvar, och det är framförallt
behov vilket generellt bottnar i personaltillgång, utrustning och kompetensstöd. Det är det vi fokuserar på. Det bottnar ju då givetvis i att, som hela tiden har sagt, tillgång till skyddsutrustning. Vi har som levererat den dubbel då. Vi har väl som levererat att vårt största behov som är löpande, det är munskydd, förkläden och handsprit. Det är det som efterfrågas. Och just nu är tillgången hyfsat bra, men vi ligger på gränsen. Hedefors är också en kommun som har varit, är utsatt. Vi har smitta bland personal, vi har smitta bland brukare både i hemtjänsten och på ett vårdboende nu. Och det är klart att vi jobbar ju väldigt nära med regionens smittskydd i det sammanhanget, så att vi också bli tydliga i när ska vi använda skyddsutrustning och hur ska den användas. Så att det kommer till vid rätt tillfälle. Så att det är ju så här att i vård och omsorg, i kommunal vård och omsorg, så är det inte enskild person. En person kanske kräver minst 8-10 personer för att kunna löpande få dygnet runt stöd i det här. Och det är klart att då passerar det rätt många gånger och då kräver det hårdhänt hygienregler. Det är inte helt okomplicerat med Arbetsmiljöverket och hälso- och sjukvården och vad som ska gälla. Men vi balanserar och vi tittar och vi samarbetar med de fackliga organisationerna. För det är också en sån här viktig del i kommunalt perspektiv. Facken måste vara med så att vi kan samspela i det. Framförallt då gäller det skyddsdel. Därför det finns ju en stark rädsla hos personalen. Det är klart att det gör. Det är de som är närmast. Men vi har också fått stöd av enskilda företag, typ Delmat, Ovako, Minimix. Och även Örebro kommun fick jag med mig att där har man också bistått på ett bra sätt. Så det speglar att vi får hjälp också på den egna plattformen. För vi måste också klara oss själva. Inte bara lita på andra. Men vi ska också ha ett bra samspel i det sammanhanget. Det var en relativt stor pressträff här idag. Ja. Vad var det du pratade om? Jag pratade om kommunens roll när det gäller att ta ansvar för både kompetensförsörjning och personalbehov och skyddsutrustning. Hur tycker du att det funkar för er? Ja, jag tycker att vi jobbar med stabsarbetet dagligen och det är fokus på hur ser personaltillgången ut. Har vi tillgång av skyddsutrustning som krävs? Vi tittar lite grann också på antal smittade och hur vi hanterar det och så vidare. Vi har ju byggt upp särskilda team och en särskild avdelning för att kunna möta och ha beredskap. Mm. Det var rätt så mycket prat om samarbete överhuvudtaget här idag. Ja. Hur tycker du att det funkar? Det fungerar väldigt bra. Alltså vi har ju både samverkansnätverk, det finns ett kommunikationsnätverk. Jag själv ingår i ett nätverk tillsammans med regionen och länsstyrelsen tillsammans med Jan Larsson. Så att det finns både på låg nivå och hög nivå. Ja, är det viktigt att det finns på alla nivåer? Ja, framförallt i min egen kommun måste hela tiden se till att det finns daglig dialog mellan ansvariga inom vården och vårdcentralen och sjukhuset, vilket det görs varje dag. Mm. De är väldigt samspelta i det. Ja, så kommunikationen är jätteviktig också? Mycket. Den är väl den största utmaningen. Hur vi informerar och när vi ska göra det och vad vi ska göra. Och den är en utmaning. Ja. Men vi lär oss. Ja. Vad är det ni går på för att bestämma när ni ska informera? Ja, det är lite grann vad vi måste som tänka på också så vi inte lämnar ut människor. Men samtidigt så vill ju medborgarna veta vad händer. Så den där mittemellan behöver man hitta lite grann en struktur så att vi åtminstone inte lämnar ut personer, men vi lämnar ändå ut att det är vad som händer.